Ja, grabbar, ni snackar om fiske, men jag ska ta för er. Att i våras så fick jag en gädda på 7 kilo. Och i magen på den så låg det en gädda på 3 kilo. Och i magen på den så låg det en abborre på 5 hekto. Och i magen på den så låg det en 10 om papperslapp. Och på lappen stod det, här har du till pepparrot din snåla fan. Förlåt, jag skulle köpa en BH storlek 57. Storlek 57? Ja. Men hur i all världen har ni fått fram ett sånt nummer? Mätte med kepsen. Men tjena, tjena Lundberg. Ja. Vad lever du på nu för tiden? Mina brevduvor. Brevduvor? Kan man leva på det? Ja, visst. Jag säljer dem på morgonen och på kvällen är de tillbaka igen. Ursäkta mig. Ska jag hjälpa till att hitta nyckelhålet? Nej, det behövs inte. Men du kan hjälpa mig att hålla i huset medan jag låser upp. Ja, men slå på det. Det finns väl kanter? Nej, men jag tror slå gråg. Du har flera glas. Du är vad visst anat, va? Ja, man måste veta vad man vill. Vad vill du då? Ha lägenheten här bredvid. Och ett väldigt gott kaffe, fru Jansson. Ja, det tycker jag också. Min man har tagit hem det från Brasilien. Fantastiskt. Och det är fortfarande varmt. Gösta Krantz i Rassel från 1986. Det var roligt tycker jag. Det finns ett fenomen som drabbar både skådespelare och tv-folk. Nämligen att inte kunna sluta skratta. Orsaken kan vara hur banal som helst, ibland ingen alls. Men man kan inte sluta, man ruinerar varenda repetition. Och Gösta Krantz var inget undantag. Kan du tänka dig? Igår så svalde... Varsågod. Det dumma sist. Vänta då. Tänk igår... Nej. Tänk... En gång till. Dumt. Tänk, igår svalde jag. Tänk, igår svalde jag en glödlampa. Det är ju taskigt. Jag säger det. Ja. Du, tänk, igår svalde jag en glödlampa. Förlåt, någon annan. Tänk, igår svalde jag en glödlampa. Ta den nu, du. Ja, vad gjorde du igår? Du, tänk, igår svalde jag. Du, igår svalde jag en glödlampa. Nej, herregud. Det går inte. Tänk, igår svalde jag en glödlampa. Nej, herregud. Det gick det. Lös i magen. En gång till. Tänk, igår svalde jag en glödlampa. Nej, men herregud. Hur gick det? En gång till. Det var en jävla sak med jag. Ja. Tänk, igår svalde jag en glödlampa. Nej. Nej, vänta, en till. Jag har varit med om maten. Ja, ja, nu är vi. Tänk, igår svalde jag en glödlampa. Men herregud, hur gick det? Lös i magen. God dag. God dag. Är det en oanständig bok det här?
Nej, absolut inte. God dag. God dag. Är den här boken anständig? Hur så? Är boken anständig? Nej, absolut inte. Nej, jag tar den i alla fall. Jag gör det. God dag. God dag. Är det en anständig bok det här? Ja, visst fick Gösta Krantz.